Yeah! Välkomna tillbaka till USA! Välkomna tillbaka till Hawaii! Ja, Hawaii! Hawaii ligger i USA, så därför tänkte vi att vi återigen ska köra lite gissa USA-lagen. Gissa USA-lagen! Wow! Nu, eftersom det är så lämpligt, nu när vi är på Hawaii. Exakt, men nu kanske ni undrar, vad snackar man? Vadå USA-lagen? Jag hänger inte med! Som ni vet, i USA finns en massa sjuka lagar. Verkligen. Gamla lagar som inte har tagit bort, som finns kvar och de är konstiga. Vi tar fram 10 stycken konstiga lagar, men det är bara 5 av dem som är på riktigt. Han kommer läsa upp dem, och jag och Joel ska sedan säga, är det här på riktigt? Eller är det på osanning? Ja, och eftersom USA-lagar är så knasiga och konstiga och lustiga, så kommer det vara väldigt svårt. Nu kör vi! Ja, jag är beredd. Är det här lagen sann eller falsk? Det är mot lagen för en kvinna att åka bil på en huvudgata om inte hennes man går framför henne och vinkar med en flagga. Är det sant eller falskt? Det kan ju inte vara sant, för att det är väldigt diskriminerande. Hade Viktor kommit på den här lagen själv? Viktor skulle inte vilja komma på den här lagen själv. Nej, så då är den antagligen sant. Den är antagligen sant. Eller så har den varit sant, ja. Men är inte det längre. Ja, eller så har han bara tagit den från ett annat land. Eller så är den sant. Säg bara, är den sant eller falskt? Jag vill ju inte att den ska vara sant, men jag säger att den är sant. Vill du tycka att det ska vara sant? Men jag sa ju det! Jag säger att den är, jag säger falskt där, för att det ska bli lite spänning. Jo, säger sant. Jo, tycker det ska vara så här. Ja, nej, men alltså, jo, verkligen fan, så här. Fan, oskönt. Och jag säger att det är falskt. Jag vill inte ska vara så här. Okej, den här dagen är sant. Ja! Jag visste det. Är den alltid fortfarande riktig? Nej, såklart inte. Det här var en lag. Ja, då är det ju inte riktigt. Den är riktig lag. I Virginia. De har inte tagit bort den här. Nej. Så jag tar ju det här från Buzzfeed. Jag vet inte, det känns tidsamma. Ah, Buzzfeed, ja. Men ju det är en lag som är riktig, enligt Buzzfeed. Nästa lag! Lagen är, det är olagligt att låtsas utföra magi och häxkonster. Jag säger att den är sann. Jo, till mig, är det här olagligt eller inte? Oh, I create fire! Fire! Med tanke på hur störigt det där var, så hoppas jag verkligen på att det är olagligt. Jag tror att det är olagligt. För du måste ju kunna det på riktigt. Det hade varit imponerande om det var på riktigt. Men det där var på riktigt. Det var inte på riktigt. Var det kvasten? Jag ser den inte. Jag hade din kvast. Nej, han är ju... Ja, men ifall... Men han gjorde det ju på riktigt. Så du säger att det är riktigt. Jag säger att det är riktigt. Tyst! Pretending! Tyst! Är det här lagen en riktig lag eller är det en falsk lag? Ja, det är falskt! Den är på riktigt. Du tror på riktigt. Ja. Men du tror att det är på riktigt? Nej, men jag sa det att det är jag. Stopp! Tyst nu! Bara två håller käften. Emil, tror du att den här lagen är på riktigt? Ja! Joel, tror du att den här lagen är på riktigt? Ja. Båda två tror att den här lagen är på riktigt. Och det rätta svaret är... Att den är falsk! Men va? Men det var ju det jag sa! Nej! Jo! Jag ska ligga på bordet av resten av videon. Vad är nästa lag? Nästa lag. Ingen fancy cykelåkning. Till exempel att åka utan händer. Det är olagligt att åka fancy. Jag älskar liksom så här, det är så här, no fancy riding here. Ifall du cyklar så cyklar du fan. Ja, men jag kan fan, jag hoppas att den är, jo. Nej, man ska åka cykel, då ska man åka cykel ordentligt. Joel är ett fan av liksom såhär, är det någon som har lite för kul så? Nej. Nej, bort med det. Jag tror att den är sann. Jag tror typ också att den är sann. Båda två tror att den är sann. Men du kan ju inte tro att den är sann när jag tror det, men du fattar det själv. Ser inte dig, så jag vet inte. Nej, men jag tror att den är sann. Du hör ju mig. Va? Om jag säger att den är sann, då får inte du rösta på det också, eller hur? Du får visst det. Jaha, men vi kör alltså. Okej, berätta. Men okej. Jaha, men du tror inte att vi kör? Nej. Ja, men då börjar vi om igen. Tack. Du leder ju sig, men absolut. Vi börjar om. 0-0. Nej, noll, nej, noll, nej, noll. Nej! Okej, den här lagen är sant. Ja! Är det sant? Ja. I Illinois. Hur mycket står det då? Det står 1-1 nu, eftersom vi körde om. Emil, sätt dig normalt nu. Liggomgången är över. Det är olagligt att servera paj utan supplementerad supplementing sås. Ah, sås.
Alltså måste, ifall du serverar paj måste det finnas äppelsås. Typ vaniljsås. Till exempel vanilj. Om man äter äppelpaj är det jävligt gott. Får man servera paj utan sås? Men falskt. Det är ju svårt så många som har varit sanna så jag säger falskt. Nej, jag säger att det är sant. Man får inte servera paj utan sås. Det är olagligt och det borde förbjudas. Man borde få elektriska stolen. Har jag elektriska stolen nu? Ja, vänta jag också då. Det här är för makabert. Vem vinner? Den som är rätt är. Jag är elektro. Nej, Johan, tyvärr, du är en elektron nu. Elektron. Man kan avjonisera såna. Elektroner? Nej, men man kan avjonisera grundämnen från elektroner. Elektroder svävar kring en atom. Och om man tar någonting och tillför så kan de hoppa över till ett annan atom. Och då blir det avjoniserat. Är det så att en atom har för många elektroner? Ibland är det så. Men nej. Och avjonisera genom att ta bort dem. Exakt, och då tillför man ett annat grundämne som bara Är det inte så det? Att den här videon ska handla om att Viktor ställer amerikanska lagar till oss? Just det. Ja. Just det. Hur mycket står det? Lika. 2-2. Det är olagligt att sälja en saltgurka om den inte kan studsa. Du går min affär. Ling, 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 ling. Hello, I would like to buy a pickle saltgurka. Och sen bara, wait a minute. But it did not bounce. Finns den här lagen? Ja. Tror att den är falsk. Jag vet inte vad som Joel gör, tror att den är sann. Åh, två olika svar. Den här lagen är sann. Emil leder. Yes. 3-2. Jag kan inte vinna längre. Det var då. Exakt. Du kan inte vinna, men du kan göra den här videon tråkig och göra den lika. Okej. Okay. Jag ska försöka. Jo, jag ska göra allt för att inte du ska vinna, Emil. Är det här en riktig lag eller är det falsk? Sista frågan, nu kör vi. Ska det bli en tråkig video eller ska Emil vinna och det blir kul? Det är olagligt att filma och trakassera Bigfoot. Du ser Bigfoot, jag är Bigfoot nu. Oh, I'm Bigfoot. I'm Bigfoot. Det är kanske därför... Ni filmar mig. Wait a minute. Ugly Bigfoot. Ni får inte trakassera mig. Varför är det så äckliga fötter för? Okej. Vad är det ni såg precis nu? Var det olagligt eller var det helt okej? Är den sann lag eller har jag bluffat? Den är sann! Alltså jag tror att det kan vara sant, men för att göra det lite mer spännande kommer jag säga att den är falsk. Emil säger att den är falsk. Och Joel säger att den är sann. Det skulle du inte ha gjort. Därför att nu kommer det bli lika och den här videon kommer bli tråkig. Den här lagen är... Oh, jävla... Är. Den här lagen är... Ja! Åh! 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 Är det sann eller falsk? Det är sann! Ja! Jag vann! Jag vann hela skiten! Jag tog hem den! Jag tog hem den! Prenumerera, gilla, dela! Joel är vinnaren! Det var vann! Det var lika, Joel. Lika. Du ljuger. Men jag hade ju rätt.